Hej Lisa Lundström och Katarina Pierre från Bildmuseet i Umeå. Ni har varit här på Samtidskonstdagarna 2013 i Göteborg. Hur har dagen varit? Ja, intressant. Tankeväckande. Jättespännande. Jag har nyss kommit ut från en diskussion som handlar om man ska spela med i det ekonomiska språket och gå med på det och omsätta konst i pengar och kulturen i pengar, ekonomiska värden, eller om det finns ett annat språk och vad det då är, om det är ett politiskt språk eller... Det handlar väldigt mycket om att hitta ett språk och uttrycka vad vi gör. Kom ni fram till någonting? Jag vet inte om vi kom fram till ett svar, men det hjälper en i tänket, känner jag. Att vikten av att formulera vad vi gör i ord känner jag är viktigt. Att vi inte bara fokuserar på görande. Vi kan berätta att det har varit workshops här hela eftermiddagen. Vad deltog du, Lisa? Ja, det var om MU-avtalet. Medverkan och utställningsavtal för konstnärer och hur det har utvecklats och tagits emot. Kulturrådet har gjort en frågeenkät, hur det används. Och sen så diskuterar vi allmänt bara varför det här finns och varför vi överhuvudtaget jobbar med konst, hade vi en liten kort workshop om också. Och hur vi faktiskt det, mer ska sitta i samma båt gentemot finansiärer och annat, än att vi liksom har det som att konstnärer och arrangörer blir mot varandra, spelar ut varandra. Nu är det ju så att samtidskonstdagarna kommer ju gå av stapeln även nästa år, 2014. Och då kommer Bildmuseet i Umeå att vara värd för evenemanget. Och då kommer det även vara kulturhuvudstadsår. Något speciellt som ni vill berätta om det här? Ja, det kommer ju hända mycket i Umeå under året, i hela tiden. Alla institutioner och alla kulturarrangörer har lite extra på gång. Så ja, när vi ska ha samtidskonstdagarna 2 oktober så kommer vi att ha kinesisk samtidskonst i hela huset till exempel. Mm. Spännande. Och samtidigt så äger också rum en konstfestival i Umeå ute i stan. Och det här är ett initiativ av Galleri Verkligheten, konstnärskollektivet Galleri. Och vi samarbetar från Bildmuseets sida och andra aktörer för att göra det här möjligt. Så att det är en konstfestival med, jag tror, 40 konstnärer eller sånt över hela stan. Svenska, lokala, svenska och internationella. Under temat Survival Kit. Vad kommer samtidskonstdagen att tillföra nästa år? Inom allt, om man tänker på hela evenemanget och kulturhuvudstadsåret och temat. Ja, det temat, det kan... Ja, alltså att tillföra, det tycker jag är att vi har den här diskussionen. Att vi träffas och kan diskutera med varandra och formulera vad vi gör. Och ha den debatten, det är ett forum för en diskussion. Temat för Umeå, det har vi tagit fasta på dels en trend som vi ser i samhället, som handlar om att konstnärer ofta blir inbjudna att jobba i forskningsprojekt eller jobba tillsammans med forskare inom andra discipliner, inom vetenskapen. Konstnärer som jobbar med samhällsforskare eller statsvetenskap i olika forskningsprojekt. Och vi tycker det är intressant att se vad händer i det här mötet mellan en konstnär och en forskare inom en annat ämnesområde. Vad är det för slags kunskap som uppstår i de här samarbetsprojekten? Och vilka frågor väcks, vilka nya frågor väcks. Och det här känns ju väldigt relevant för Bildmuseet som är en del av Umeå universitet. Vi är alltså både en publik konstinstitution, men vi är samtidigt en del i en universitetsstruktur. Så för oss är ju det här väldigt intressant och självklart. Och speciellt nu sen vi har då flyttat till konstnärligt campus i centrala Umeå, där vi rent fysiskt är nära grannar med Konsthögskolan, Arkitekterskolan och Designerskolan. Och vi har påbörjat det här samarbetet med skolorna, men jag skulle vilja se att vi kan utveckla det ännu mer. Så att jag tycker att det finns
många allmänna frågor i det här om konstens roll, och, men också för oss känner jag spännande att ta det vidare. Ja, vi ser fram emot det här. Tack så mycket, och så får jag önska er trevlig kväll i Göteborg. Ja, välkomna till Umeå. Tack så mycket. Hej då. Yes.